God morgon! Vi sitter här, ska äta frukost, men de har inte ställt fram smöret och allt påläggen. Astrid ser ganska trött ut. Det är tidigt på morgonen. Det är inte lätt när bussen går så tidigt. Ja, det hamnar vi i alla fall i Bayern Bay ganska tidigt. Jag drar min bussåkarsång, min greyhoundåkarsång. Vi vill ha skjuts av bil, inte buss. Sen har jag inte kommit längre. Nu är vi i Bayern Bay. Och här bor vi. Det här är våra sängar. Och här är några främlingars sängar. Och så har vi lite kök och plats. Och sen är till rum där några andra antagligen bor. Rätt trevligt ändå faktiskt. Så vad vi ska göra idag kan vi fråga sig. Vi tänkte dra ner till stranden för vi är rätt trötta. Och typ bara chilla och bada och ha det och liksom leva livet. Och imorgon så blir det nog lite längre. Eller längre, men vandring om man vill säga det så. Nu är vi äntligen på väg till stranden. Jag vet inte om vi ens har haft en riktig stranddag än, men nu... Det är jättemycket nere. Ja, jag ser inte så mycket mål på himlen. Mästerkocken Astrid, vad står på menyn? För dig eller för mig? För oss. Det blir korv. Vi har ätit väldigt mycket korv under den här resan. Billigt och bra. Sen kokar vi lite pasta. Jag har lite bröd. Sen kommer jag sitta gott och riktigt mat. Alltså, jag vet att det inte är utsidan som räknas så den är seriös. Vissa av de här korvarna var jättefula. Ja, imorgon är det ju sån här Australian Day, vilket innebär att det är värsta partyt ikväll och eller natt. Och tydligen är det just här man ska hänga också. Men vet ni hur roliga vi har varit ikväll? Ingen festa, utan jag har suttit och räknat och förberett mig inför högskoleprovet. Party, party. Astrid vet jag inte riktigt, men det är lite tråkigt ändå att vi missar det. Klart vi skulle ju kunna dra ut, men båda är helt slut. Köra. Så det blev en ganska sen kväll igår, tidig morgon. Alltså jag kommer slockna direkt när jag lägger mig ner på kudden. Men det innebär också att jag just nu säger god natt.